Är det på? Ja, den är på. Lyser den röda knappen? Ja, den är på så här. Hej, älskling. Mamma och pappa här. Jag som pappan. Borde vi säga vad vi heter? Du tror inte att han skulle veta om det när han ser det här? Jag är Erik i alla fall. Ja, jag är Kerstin. Och vi ville bara säga att vi älskar dig. Så mycket. Så mycket. Och idag är det är tisdag den 6 juni 1989. Och det är svenska flaggans dag, som du ser. Men det som gör den här dagen så väldigt speciell, det är att det här är dagen som du kom till.